blåser inte mer nu för tiden. Det senaste året så har extremt väder slagit rekord både i Sverige och i världen. Och det här är någonting som experterna säger ska fortsätta. Så det kommer alltså bli svårare och svårare att förutspå vädret. Samtidigt som man satsar på vindkraft väldigt mycket. Och vindkraft är helt beroende av väder. Hur tänkte man där egentligen? Idag ska vi prata om det i Vattenfalls energistudio med mig, Lina Thomsgård. Välkommen! Och det ska vi prata om med Torsten Mauritsen som är klimatforskare vid Stockholms universitet. Välkommen. Tack. Och Karin Iver som jobbar med strategi på Vattenfall. Välkommen. Tack så mycket. Ja, det här extrema vädret har vi känt av allihop, eller hur? Ja, absolut. Kan inte du, Torsten, berätta lite för oss? Vad är det som har hänt på sistone med vädret? Jo, vi har haft väldigt många värmeböljor runt omkring i världen och även översvämningar till följd av kraftig regn. Och vi har exempelvis i Medelhavet har vi haft något så ovanligt som en tropisk storm som drabbade först Grekland och sen Libyen med mer än ett års nederbörd på en dag. Oj! Ja. Ja, men här hemma i Sverige då? Hur har vi märkt av det här? I Sverige har det inte varit så varmt, utan det har varit en ganska vanlig period. Men vi har haft väldigt mycket regn och det har varit väldigt blött i sommars. Och vi har exempelvis sett att en kraftig översvämning runt Sala, där det blev stora skador på hus och vägar. Och vi har även haft ett tåg som spårade ut på grund av att rälsen hade underspolats. Ja, vi gick ut på stan och pratade med människor om hur de påverkats av det extrema vädret. Förut har det alltid varit långt ifrån en. Och då kanske också är att man inte tänker lika aktivt på det. Men nu börjar det komma, alltså, oj, det händer i Sverige. Liksom så här, där det liksom inte har varit översvämningar och sånt innan. Och så här, helt plötsligt så är det det. Mitt lilla samhälle som jag bor i nu, det hade en ganska stor översvämning 2014. Och det gör ju någonstans att det finns ett inneboende tanke i mig själv. Att ja, men någonting händer med klimatet. Det är stora förändringar. Vi är väl inte riktigt rörande överens någon i världen varför det blir som det blir, men vi är väl ganska överens om att det händer saker. Nej, jag har inte personligen drabbats, men det oroar mig väldigt mycket. När man var liten så fanns det väldigt mycket snö under vintern. Och nu är det så för varje år så märker man ju att det är mindre och mindre snö. Men bortsett från det så är det inte det att jag upplever att det har förändrats så mycket i min vardag. Torsten, kommer vädret fortsätta vara så här extremt? Ja, det är så här att värmebölja, skyfall och även torka, det är egentligen direkta följder av globala uppvärmningen. Som exempel, ja, men när det blir varmare i medeltal, ja, men då blir också värmeböljor varmare. Och då ser man mer extrema och nya rekord, så att säga. Och nederbörden då? Ja, det är så här att när luften blir varmare, ja, då kan den innehålla mer vattenånga. Och när det är mer vattenånga i luften och det väl regnar, ja, men då kan det regna ut mer vatten. Så då får man kraftigare skyfall till följd av det och då översvämningar. Energistudion har gjort en undersökning som visar att hela 2/3 av svenskarna har blivit mer oroliga för extremväder efter det senaste året. Torsten, vad kan vi göra åt det? Kan vi vända utvecklingen? Nej, det går faktiskt inte att sänka temperaturen igen. Utan det är så här att när vi eldar upp fossila bränslen, ja, men då stannar den koldioxiden som vi släpper ut från det i atmosfären och haven under överskådlig framtid. Så att det är så här att om man skulle sluta med att elda upp fossila bränslen, då stannar temperaturen ungefär på den nivån som den har nått till. Och ju längre tid man väntar med att fasa ut fossila bränslen, desto varmare blir det helt enkelt på jorden. Okej, så det vi måste göra är att sluta med fossila bränslen så fort som möjligt. Så är det. Och Karin, det är ju något som Vattenfall jobbar hårt med. Ja. Om vi ska lyckas med klimatomställningen i samhället så är elektrifiering den främsta möjliggöraren. Elsystemet är i princip fossilfritt redan, men vi behöver ställa om i transportsektorn och industrin och så vidare. Och det kommer kräva stora mängder ny fossilfri el. Så vi behöver bygga ut både produktion och även elnät för att möjliggöra det här. Eftersom vi pratar om väder idag, är det här vindkraften kommer in i bilden? Ja, vi behöver bygga ut stora mängder vind och på kort sikt så är det framförallt vindkraft som vi kan bygga till en relativt låg kostnad och snabbt få ut ny produktion. Och kärnkraft då, det räcker inte med att bygga ut den? Kärnkraft har vi i vårt system idag och det är ett viktigt produktionsslag och kommer vara under lång tid framöver. Vi tror att ny kärnkraft, det kan också spela en stor roll men det tar längre tid att bygga så ny kärnkraft kan komma in först på 30-talet. Mm. Vinden är fossilfri, men att tillverka vindkraftverk är inte alltid det. Men det kan bli bättre.
Idag återvinns närmare 90% av en vindkraftturbin. Det är en hög siffra, men den kan bli ännu högre. Nyckeln finns i vindbladen. De består av tätt sammanfogade material, vilket gör det svårt att återvinna varje material för sig. Det är lättare att använda hela bladen. Därför utvecklas just nu många produkter av just vindkraftvingar. I Lund används de till exempel i ett parkeringshus och ut med Sveriges vägar kan vi snart få se bullerstaket gjorda av vingar. Samtidigt pågår ett arbete för att hitta och använda ännu mer hållbara material i vindbladen, som trä, återvunnen PET eller kompositmaterial. Tillsammans kan ökad återvinning och nya material leda till att man kommer ännu närmare 100%. Vindkraftverk helt i trä tycker jag låter ganska vackert. Men vindkraft betyder att vi blir beroende av att det faktiskt blåser, eller hur? Och finns det då något man kan göra för att inte vara lika beroende av att det blåser? Ja, mer vindkraft i systemet betyder att vi inte kan planera och styra vår produktion av el på samma sätt som vi gör idag. Så systemet behöver bli mer flexibelt. Till exempel genom lagring eller att förbrukarna av el flyttar sin konsumtion helt enkelt från perioder där det finns ont om el till där det finns gott om el. Nu sa du lagring. Kan man verkligen lagra vindkraft? El kan vi lagra i batterier. Men batterier är främst en teknik som är bra inom dygnet för att lagra kortare perioder. När det gäller just vindkraft så blåser det ofta några dagar för att sen bli mer vindställda några dagar. Och då får vi några dagar med hög produktion av el, ofta lägre elpriser. Och sen får vi några dagar där det blir höga elpriser och inte så mycket vindproduktion. Och det är där man vill kunna lagra emellan, jämna ut liksom. Ja, och då har vi svårt att lagra el i form av elektroner. Däremot så kan vi göra av den fossilfria elen vätgas som vi kan lagra i vätgaslager. Och sen använda den här vätgasen framförallt i industrin som behöver det för sin omställning. Tack för att ni kom hit. Tack Torsten och tack Karin. Tack. Ja, vädret kan vi inte styra över, men det finns faktiskt saker vi kan göra för att inte vindkraften ska vara lika beroende av om det blåser eller inte. Och flera avsnitt av Energistudion hittar ni tillsammans med mycket mer om hur Vattenfall arbetar för fossilfrihet på vattenfall.se. Tack!